också. Ja, kommer han. Sista kvitteringschansen. Levereras över mot Kamara Jönsson och det är farligt framför mål och där sitter ettet! Kalle Björk i slutsekunden. Ja, vilken avslutning på den här matchen. Med 10 man så får Trelleborg dit en sen kvittering. Ja, det sista som händer. Kamara Jönsson får in den i mitten. Och så trycker han dit den. Kalle Björk. Ja, vilken kämpainsats av Trelle.